Ah, shit, jag missade. Jag missade. Ja, där. Men det är inte med meningen för att jag tar om dig. Det var som var. Så kommer jag att missa typ allt. Vis, vis. Jag har fan sagt något där. Kan du snälla skippa eller? Så what the fuck? Haha. Ett. Men vad fan är det ju? Lekstuga med parken. What the freak? Kunde han komma så där jäkla på? Lekstuga med dem nu. Oj! Nej, shit, jag tar det för att jag får ta det. Ja.
Ja. Så hur fan så kan jag missa den? Ja. Ja där. Jag är med på inlägg här. Den är som målvakt här nu. Vi kommer ändå vinna. Nej, jag har levelat mig. Så det var allt för långens video. Glöm inte att like och prenumerera om det är nya på kanalen. Ha det bäst, hejdå!